Hej på er! Idag ska vi öppna Biotherms adventskalender. Och den är verkligen jättefin i år. Det som jag direkt tänker på dock är att några av luckorna är typ lite småöppna. Det kommer ju göra att den är enkel att öppna givetvis. Men det är som det är. Biotherm gör alltid en adventskalender. Jag har öppnat dem de sista 3 åren. Överlag så brukar jag vara ganska imponerad. Jag tycker Biotherm är ett ganska trevligt märke med mycket bra produkter. Men ibland så är det lite samma typ av produkter eller lite väl små. Det är inte en jättebillig kalender, men inte heller en jättedyr kalender. Och Biotherm är som sagt väldigt populärt. Så vi kör helt enkelt. Jag kommer lämna reklamlänkar här nere. Biotherm brukar finnas på de flesta ställena. Sephora, Kicks, Åhléns etc. Jag kommer länka alla som jag hittar här nere. Så kan ni välja vilken webbshop ni vill kika på om ni är sugna på att handla. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det skulle betyda supermycket för mig. Och mitt adventskalender öppnade. Men nu kör vi på hörni. Jag har inte tid att slösa på icke-adventskalenderöppningar. Så nu kör vi. Den är jättefin verkligen. Här är 2 och 3. Här är nummer 1. Jag tror inte att jag kommer behöva någon pincett den här gången. Ja, kanske för den inre delen. Ska inte. Oh, jag har fortfarande swatches på handen kvar från förra adventskalenderöppning. Det här är i alla fall Biotherms micellärvatten. Express 2-in-1. Instant cleanser och makeup remover. Jag har testat deras micellärvatten tidigare. Det är inte en typ av produkt som jag använder varje dag i mitt liv. Jag föredrar en oljerengöring. Men det är en trevlig grej när man reser eller har lite mer bråttom eller så. Supertrevligt och ganska schysst storlek. Ganska standard Biotherms storlek eller tal. Men 30 ml. Tillräckligt stort att man i alla fall kan testa ordentligt. Which I like. Lucka nummer 2. Här har vi en av mina favoritsaker från Biotherm. Som jag säkert från början, jag vet faktiskt inte, jag har öppnat Biotherms kalender så många år nu. Det här är en, jag tror att jag har liksom hittat den här från början, från en kalender. Det här är i alla fall Biotherms Hydrate, nej, Smoothing Replumping Lip Balm. Det är i alla fall ett lip balm. Jag tycker att det här är ett helt ok lip balm. Ganska bra faktiskt. För priset, jag tycker att det är svårt att hitta bra prisvärda läppbalsam. Och jag gillar verkligen Biotherms variant. Älskar också själva applikatorn eller vad man ska säga. Det är liksom en hård sån här. Ja, jag tycker det är jättesmidigt. Absolutely nice. De här småstorlekarna, det är ändå 5 ml så det är inte liten. Men de är perfekta att ha i lilla handväskan. Eller byxfickan eller vad man nu har. Lucka nummer 3. Där har jag ett, oh, älskar när de kommer med serumen. De kommer alltid i kartong så man vet vilka som serumen är. Det här är, nu ska vi se, Life Plankton Sensitive Fundamental Hydrating Care. Och de här kommer, nej, oj, jag trodde det var en annan typ av produkt. De har nog bytt lite i år kanske. Det här är i alla fall för 100% sensitive skin. Apply morning and evening to face and eyes. Jag vet att Life Plankton är en av deras mer populära serier. Det brukar komma ganska mycket olika serier i den här som ni kommer märka under kalendern. De håller säkert samma tema liksom. Men roligt, jättekul. Som sagt, provstorlekar är absolut inte små. Det här är en, jag vet av erfarenhet att Biotherm brukar ha en av de bättre storleksmässigt när det är typ märken som, alltså märken som har bara sitt eget märke som Lumene, Biotherm, vad brukar mer ha, Rituals och så. De kan ju inte ha massa fullstorlekar. För att det är ju deras egna märke liksom. Då kommer ju folk inte köpa något fler ifrån märket om ni förstår. Man får ett helt års uppsättning i en kalender för 700 spänn liksom. Så det är logiskt, men de brukar ändå ha mycket mycket bättre än många andra märken. Lucka nummer 4. Här har vi också, där har vi elixiret. Men vad var förra då? Jag trodde att det var den i kartong som är elixiret. För det här är liksom serumet. Om jag någonsin kommer få upp den. Åh, naglar. Nu ska vi se. Men, nu ska vi se här då. Det här är Fundamental Regenerating Treatment i Life Plankton. Men vad var då den här då? Apply morning and evening to eyes. Det här kanske är krämen då. Det kanske helt tänker fel. Så är det nog då. Då är nog det här serumet och det här krämen som är tänkt ihop då. Spännande. Jag gillar hela grejen. Jag vet att Life Plankton är bra för känslig hud och torr hud, vilket egentligen är jag, så att jag kanske borde vara lite mer selektiv och spara lite mer från Biotherm i år. Lucka nummer 5 har jag här nere och där är det en toner av något slag eller ett vatten av något slag. Lite svårare att få upp ut de här. Det är ingen plast här i utan det är
i de här små luckorna så är det också kartong. Och de, ja, det är lite, det är bättre såklart än plast, men lite svårt att få ut dem ibland. Här i är det en lotion då, alltså en toner typ, en lotion då 24 hour hydrating och tonifying toner. Vad är en tonifier, tonifying toner? Det har jag aldrig hört innan. Men den ser ut att vara lite tjockare. Det gillar ju jag i en essence eller en eller lotion som är en kombination typ mellan essence och toner. Biosource är i alla fall den här på, deras anti-pollution. Spännande. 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 Lucka nummer 6. Där har vi också något i en liten kartong. Och i den här, det här är i alla fall ett serum. Det här är Repairing Serum for Visible Signs of Aging. Den jobbar mot fina linjer, dark spots eller mörka pigmenteringsfläckar och uppstramande effekter. De här var det jag tänkte på. Den första kanske inte riktigt såg ut så här, men serumen brukar komma då i en kartong och i en sån här grej. Och de brukar vara väldigt, väldigt populära. Jag vet att jag har sett i många köp- och säljgrupper då, där jag ibland säljer saker när det blir lite för mycket då. Att de här brukar ha ganska fint andrahandsvärde, så de är nog väldigt populära skulle jag gissa. Jag tror inte att jag testat Blue Therapy-serien, för det känns inte riktigt som att jag behöver supermycket anti-aging än liksom. Jag håller mig lite till retinol så länge bara. Det är ju anti-age, men ni fattar. 7. Oj, oj. Hoppla, hoppla. Oj då, här var det kaos. Här är något som har ramlat ner. Det här kommer bli kaos senare, men det är ju ett senare problem. I lucka nummer 7 så är det någonting som mina naglar inte låter mig plocka upp. Lägg av. Det här är the struggle, hörni. Nu ska vi se, här har jag deras Blue Therapy Eye. Den här tror jag inte att vi har fått i en kalender innan. Oh, det ser ut att vara en riktigt tjock ögonkräm. Och det verkar då vara i samma serie som förra serumet då. Och är det någonting jag gillar ifrån såna här lite mer tantserier eller lite äldre serier med mycket anti-age och sånt, är det ofta ögonkrämen, eftersom jag har så extremt torra underögon. Den kommer jag definitivt behålla. Blue Therapy Eye, det är 5 ml med. Håller för alltid när det är ögonkräm. Nu ska vi då se här, den är väldigt tung kalendern. Jag tror att det är för att det är papp och inte plast. I 8 så är det en kropps cleansing shower milk. Det är alltså en kroppsprodukt och Biotherm har väldigt, väldigt trevliga kroppsprodukter. Deras, oh jävlar. Citrus, I like it. De har en jättetrevlig kräm till kroppen som vi brukar få i den här. Den kanske kommer, som är jättetrevlig och som kommer typ i en vit pumpflaska. Brukar ofta vara med typ i julkalendrar och sånt på Kix, så det blir 50% en dag under hela december eller så. Supertrevlig. Den får vi se, men den här verkar nice. 8. 9, här är något som har ramlat ner, ser ni det? Vi får väl se vilken lucka, 18 kanske den hör till. Ska jag putta upp den lite till? Undrar om den får plats här i 18. Jag tror det. Det ser ut som att den skulle matcha där. I lucka nummer 9 i alla fall så är det, eller var det 8? Ja, vilken det nu var. Det var nummer 9, så är det en Total Renew Oil Biosource Self Foaming Oil Removes Makeups and Purities. Det är en rengöring alltså. Hur oljig är den då? Okej. Spännande, den är verkligen så här. Det ser ut som en olja. Det här ser alltså ut som någon typ av första stegs rengöring. Spännande. Gud, jag måste nog just nu göra lite högre vad jag ska ha kvar och vad jag ska inte ha. Spännande. Jag vet inte, det känns som att de har ändrat lite i år. Så här har de inte riktigt sett ut de senaste åren. Men någon gång så måste de väl ändra sig lite, tänker jag. Sedan så har vi lucka nummer 10 som är här borta. Ni ser ju inte ett skit såklart, men det är mycket lättare att öppna dem så här. Det här är deras Life Plankton. Det här har vi för fan redan fått. Jag måste kolla, det här är precis samma produkt. Fuktgivande ansiktskräm till känslig hud. Precis samma, det måste ju vara ett misstag. Den är, alltså det är exakt samma, har den samma batch eller? Den har exakt samma batchnummer, så det här är precis samma produkt som vi redan har fått. Det är ju lite konstigt eller? Så skulle det väl kanske inte vara, tänker jag. Vi ska se, här är i alla fall lucka nummer 11. Och där har vi en rengöring om jag inte missminner mig. Det här är Purifying Foaming Cleanser Anti-Pollution. Bra för normalt i oljig hud, kom ihåg. Och den är ganska
Ja, det är mycket skum. Det är bra drag i den rengöringen alltså. Verklish. Lucka nummer 12. Där har jag lucka nummer 12. Jag vet inte om ni ser, jag hoppas. Här är nog kroppskrämen då. Ja. Anti-drying body milk. 48 hours hydration. Jag tror att det är den här som är i pumpen. Och det är i alla fall deras La Original. Super, super trevlig kräm till kroppen. Älskar, om man gillar den på krämen på pump, då kommer ni gilla den här. Då kommer det vara riktigt nice. Den är ofta med på både Åhléns och Kicks såna här typ julkalendrar. Så kika på dem när det beger sig. Jag kommer säkerligen dela mina bästa tips på mina socials. Instagram kanske. 13. Här borta har jag 13 längst i hörnet. Där har jag ett serum till från deras Gold-serie tror jag, eller Oil-serie. Blue Therapy Cream in Oil, det är ju då den där ögonkrämen också är i. Och det här är då alltså ett serum för normalt till torr hud som har en oljebaserad formula. Cream in Oil for normal to dry skin. Spanish Blue Therapy, Blue Therapy. Jag ska ställa dem vid varandra. Så ska vi se här. 13 var det. Då ska vi ha 14 som är här borta, längst bort. Nu är vi ju över halvvägs hörni. Det är deras waterproof eye makeup remover som är fasad som man får skaka till. Inte alls dumt heller hörni. I think I will keep that. Jag gillar såna typer. Och ta bort glitter så med först innan jag rengör ansiktet. Kalendrar hörni, vilken dag. Det är julafton varje dag här för mig just nu. I lucka nummer 15 så har vi deras, från deras Aquasource Night Spa, deras Triple Spa Effect Night Balm. Det här är ett ganska, eller en väldigt fet kräm som man kan lägga på kroppen innan man går och lägger sig. Så att det verkligen sjunker in. Jättetrevlig, har haft den här förut också. Den är verkligen superfet, vilket är, eller superfet vet jag inte, men den är fet. Och den är väldigt, väldigt nice. Sitter kvar gött, väldigt fräsch i doften. Vilket jag tycker, 16. Den har jag här uppe. Och i lucka nummer 16 så är det hand och nail treatment. Så det är alltså en handkräm, anti-aging handkräm. Det vet ni allihopa va, att de första signsen på ålder är nacken och händerna. Det är där man kan avgöra en kvinnas ålder. Så mycket viktigt med en bra handkräm och den är nice. 17 har jag här borta. Och i 17 så är det, nej men. Undrar om det blir någonting fel eller om det här är tanken. Det är precis som igen. Det är precis samma Life Plankton Elixir. Så nu har vi fått två exakta krämer och två exakta serum. Det är ju jättekonstigt. Eller är det inte konstigt? Det känns som att något har blivit fel. Jag tog bort den här lilla sliven, vänta. Det känns, nu kommer jag kanske spoila mig lite, men jag vet ändå på att ungefär den här ser ut. Det känns som att det här inte är rätt alltså. Jo, det är rätt. Life Plankton, det står här längst ner. Life Plankton Elixir gånger 2. Jättekonstigt. Eller? Alltså det gör egentligen ingenting, jag planerade att spara dem. Det är väl bara jättebra att jag har dubbelt, men det är ju jättekonstigt tycker jag. Det har jag inte varit med om så många gånger. Jag har inte någon jävla aning om vilket nummer jag var på. Var det 16? Nej, 17 var jag på. Shit, jag blev lite, I've never seen that before. Alltså något vid något enstaka tillfälle givetvis. Sen var det 18 då och det var, men va? Här har vi en full size på läppbalsamet som vi fick i en mindre storlek förut. Alltså det är exakt samma produkt, men vi fick en liten och en större. Är det inte jättekonstigt? Alltså jag förstår inte. 19 då? Jag vet inte vad jag ska säga. I lucka nummer 19 så har vi deras Blue Therapy Uplift Firming Rosy Cream. Så vi har fått hela den serien egentligen. Jättetrevligt, men förlåt, jag blev lite tagen på sängen så att säga. För att det är jättekonstigt tycker jag. Att vi har fått dubbla av den här, att vi har fått dubbla utav serumet och av krämen. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Lucka nummer 20, vi fortsätter väl.
Där är det deras softening foaming cleanser, också i anti-pollution. Och det här är då den som inte, det står att den formar, men den formar väldigt lite. Den är gjord mer för en torrare hudtyp. Den här har jag haft i en full size och tyckte jättemycket om. Så det var kul. Det är en riktigt bra kalender hittills. Jag blev bara lite tagen på sängen att det var dubbla. Jag är glad att det var de produkterna som jag tror att många kommer tycka om. Det var bara så otippat liksom. 21. Också ifrån. Nej men. Bioterm. Vad gör ni? Här fick jag en till dubbel då. Det här är då Bioterms Firming Rosy Cream. Gånger två. Ge mig större bara då. Eller? Sen har vi fått, nu är jag jätte, förlåt att jag är så distraherad, men det här är jättekonstigt. Lucka nummer 22, så är det deras Essence i Life Plankton-serien. Och det är ju då som sagt typ ett, jag vet inte riktigt hur man ska beskriva ett Essence, men jag brukar, och jag vet inte om det riktigt är sant, någon av er hudvårdsintresserade kanske kan rätta mig. Men Essence är som ett lättare serum som man kan klappa in i huden. Trevligt, jag är bara lite ställd just nu. Jag vet inte vad jag håller på med riktigt. 23, letar vi efter, där är 24. Jag behöver 23, den är 13, den behöver vi inte. 16, 20, 14, 23, här borta är 23. Oh, den här vet jag att brukar vara med. Och den här är ju himla trevlig. Nu ska vi se här. Nej, jo. Men snälla. Nu är det här igen. Nej men. Det var inte den de brukar ha med. De brukar ha med den som är ljusblå. Det här är Blue Therapy Accelerated. Deras All Skin Types Cream. Det är alltså en dagkräm som är skithärlig under smink. Den här har jag sett jättemånga makeupartister använda. Gud vad roligt. Den är en liten lyxig glasförpackning också. Så himla roligt. Den här Blue Therapy-serien fick ju onekligen jättemycket uppmärksamhet i år. Och sen är det lucka 24. Och i lucka 24 så är det en till kräm. Som är, ja, det är den här vi brukar få. Det var det jag tänkte väl. Ja, oh, som jag inte kommer få upp. Kom igen, bubbs. Min hund flög iväg när han blev rädd. Kom igen, massera ut den här jäveln. Men snälla! Snälla rara, ska man stå här på julafton och behöva våldföra sig på sin adventskalender. Det är den här vi brukar få, och det här är Aquasource Gel. Och det var ju trevligt, de här är väldigt trevliga. Det är 15 ml med, vilket är väldigt nice, väldigt generöst. Det känns som att jag har missat någon, och jag tror inte det, men jag får dubbelkolla kalendern sen. Väldigt bra kalender, jag tycker Bioterm har skärpt till sig, plockat bort mycket av de här grejerna som är konstiga. Men jag är också lite chockad. Det är då alltså dubbla läppbalsam, två serum, två krämer av samma, två krämer av samma. Det är väldigt mycket liksom, som det är ändå fyra luckor som blir, som skulle kunnat vara, alltså det är åtta luckor som hade kunnat vara fyra luckor om de hade gett oss större storlekar istället. Och sen gett oss någonting annat, vilket jag tycker är lite konstigt. Och nu då när jag har tittat på den så kan vi ju kika på sliven, och det står ju tydligt här på. Det är ju inte så att det är något konstigt, tror jag. Vi ska se här, det är ju då Life Plankton dagkräm gånger två. Och sen är det då där nere stod det ju elixiret gånger två, serumet alltså. Vad är det mer då? Blue Therapy Uplift dagkrämen gånger två. Och så läppbalsam heter ju två olika storlekar, så jag antar att de står på två olika ställen, men det är jättekonstigt tycker jag. Men verkligen en jättefin kalender. Vill man testa Bioterm så tycker jag att det här var en av de bättre enmärkeskalendrarna som vi faktiskt har fått. Så länge det inte är någon av de här produkterna som man bara, oh jag behöver verkligen inte Uplift och bla bla bla, då kanske det är tråkigt. Men en jättefin kalender verkligen. Bra blandning mellan hudvård och sminkborttagningar och kroppsprodukter och handkrämer och så. Ni har ju sett en sammanfattning redan i bild när jag pratar om det här, men jätteroligt i alla fall. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen så syns vi igen i min nästa video, som antagligen även den är en adventskalender, för att det är någon otrolig galenskap igång i år. Ha det så bra nu. Hej då!